Då var den här semifinalserien slut. Berätta lite om sista matchen. Ja, det har varit tufft och tajt. Och vi tycker vi gör en ganska bra första period. Vi får skapa mycket lägen. Det känns som de är lite stressade och sådär. Men de är målen, det är inte vi. Även match eller en semifinalserie här är ju dumt att säga något annat. De är klart bättre lag än oss. 4-1, det säger det mesta. Hur skulle du sammanfatta semifinalserien? Slitigt. Var det intensivt. Det är ju en innebandy som spelas, som inte spelas någon annanstans i Sverige. Det är, utan, det är de här två lagen som kan skapa den här intensiteten. Vi förlorar mot ett bättre lag. Vad säger man till Storvreda supporterna som kom hit? Ja, det är en massa kärlek såklart. De har stött oss i vått och torrt. Ja, hela året, så att det har varit nära att få spela för dem. Och vad säger man om Storvreta-supportrarna i stort? Ja, vad ska man inte säga? Det är bara en massa kärlek och ja, det är en tacksamhet att de har funnits där och finns där och kommer alltid finnas där. Det är ingenting som tar slut nu, utan det kommer nog en ny säsong ganska snart här och de kommer vara kvar hela vägen. Sista dansen med gänget, hur går tankarna? Ja, det känns tosamt såklart. Det var väl värst när man tog beslutet där i, jag vet inte när det var, slutet av januari, början på februari. Sen har vi försökt göra det absolut bästa man kan, men ja, det räckte inte. Men det är vänner man lämnar, så att, det är jobbigt. Stor fråga, men vad tar du med dig från åren med Storvreta? Ja, det är en stor fråga, Adam. Det är väldigt mycket, Adam. Väldigt mycket. Jag kan inte svara på det.